välkomna till Alkohol är det enda hål vi tål. Mitt namn är Gabriel Lundqvist. Och jag heter Jonathan Fredriksson. Och idag ska vi diskutera om alkohol bland ungdomar i samhället. Genom att göra detta kommer vi kolla på en film om vad de olika partierna i Sverige tycker om detta med alkohol bland ungdomar. Hej och hjärtligt välkomna till Alkohol är det enda hål vi tål. I den här delen av programmet så ska vi kolla vad de olika partierna tycker om alkohol i samhället bland ungdomar. Så vi börjar med att fråga vänstern här. Ja. Hej och välkommen, ja. Claes-Göran Aronsson. Ja, tack. Hur ställer sig ert parti till alkohol förknippat med ungdomar? Jo, men vi tycker att det är viktigt att skjuta upp alkoholdebuten och att den ska bli så sent som möjligt. Och ja, alkohol är ju skadligt för kroppen, så det är ju en stor anledning till att vi ska minska att man börjar i tidig ålder, utan man ska börja senare. Jo! Hur arbetar ett parti med detta och vad har det gett för resultat? Vi jobbar starkt med att anordna alternativa fester och event som är drogfria, till exempel Lucia-firanden. Vi vill att alkoholen i samhället ska vara mer svårtillgänglig. Forskning visar att det som dricker hemma och får tag på alkoholen av sina föräldrar då hemma, det personer dricker mer senare i livet och får mer alkoholmissbruk. Jag tycker om volontärer som går runt på gatorna och ser till att de är säkra och gör att vi får en tryggare miljö. Vi tycker även att uteserveringarna ska stängas senare, för då är det mer föräldrar och mer vuxna som sitter ute på gatorna, och då kan det ta sitt ansvar för ungdomar som inte sköter sig eller är allt för fulla. Så någon kan ta hand om det. Vårt resultat i det här är väl att ungdomar väljer annat än alkohol och droger och kanske mer satsar på idrott eller musik eller andra fritidsintressen. Ja, vi har fått in en ny kille här från Vänsterpartiet, och det är alltså Gunnar Svensson här. Och då undrar vi, stödjer ni vårdhem / behandlingshem som jobbar mot missbruk? Tjena, ja det gör vi. Vi stödjer vårdhem och behandlingshem. Hur ser du på dagens lagsystem angående alkohol? Ska det skärpas eller inte? Det ska skärpas. Skjut upp alkoholen till en hög ålder som möjligt. För att förbättra missbruksvården. Vi ska fortsätta som vi gör och förbättras hela tiden. Tack. Jag sitter här med Jolanda från Folkpartiet och jag tänkte ställa några frågor till henne angående alkohol. Hej Jolanda. Tjena. Hur arbetar ert parti mot alkohol bland ungdomar och vad har ert arbete med detta gett för resultat? Nej, men vårt arbete är ju främst att ungdomar ska förstå att man kan ha väldigt kul utan alkohol. Och sen att lagarna är som bättre. De ska fortsätta vara som de är och inte hålla på att göra om massa. Som att för att få gå till systemet ska man vara 20 år. Och för att gå på krogen och köpa alkohol där 18 då. Tycker ni att det har funkat hittills? Ja, på vissa ställen, på vissa krogar så kan det vara lite dåligt. Fråga då, stödjer ni vårdhem / behandlingshem som jobbar mot detta? Ja, det gör vi. Vi tycker det är väldigt viktigt att vårdhem och sådär för missbrukare och sånt ska, vet du, att man kan få hjälp för sina vet du, behov och missbruk. Vad vill ni göra för att förbättra missbruksvården? Vi kommer aldrig känna oss riktigt nöjda där, för det kommer alltid finnas saker att förbättra. Men vad vill ni göra då? Vi vill fortsätta och förbättra det vi är bra på, och sen samtidigt bli mycket bättre på det vi är dåliga på. Tjena! Jag sitter här med Bosse från Sossarna. Och jag tänkte ställa några frågor. Ja, det går det alkohol. Yes! Vi tar första då, Bosse. Ja. Hur arbetar ert parti med alkohol? Ja, ett exempel är ju på att vi har på pass. Ja. Det är lugnt, Bosse. Det är lugnt. Var inte rädd för kameran. Ja, fortsätt då. Hur arbetar ni med alkohol helt för dig?
Ja, ett exempel är att vi har volontärer ute på större event och sånt som hjälper. Jag förstår inte vad som är roligt. Det här är en allvarlig fråga i vårt samhälle. Bosse. Bosse. Kom igen nu. Ja, vi har ju volontärer ute på större event. Va? Ja, vi har ju volontärer ute. Ja, vi har volontärer ute på större event. Jag får ju luft alltså. Nej, det är lugnt annars. Ja, det gör ju att ungdomar så känner sig mer trygga. Och det är rätt så bra, för då kanske de känner att de inte vill konsumera alkohol. Med vuxna förekommer ju med gott exempel. Ja, typ så. Vad har det för resultat då? Att vi har varit ute och volontärat. Mm, precis. Jo, det har ju hjälpt att vi... Det är alltså ni som har volontärat? Ja, vi har några personer som är ute och volontärat. Ni har, det är inte ni som gjort alltså, det är några andra volontärer. Ja, vi har några, alltså vi har några i vårt parti som är volontärer, fast de är ju inte inom, de är inte utgår som att vi, ja, vi är sossar och vi är volontärer, utan de är volontärer frivilligt. Mm. Bara att de är sossar. Det är det som volontär brukar betyda, att man är frivillig. Mm. Ja. Ja, men de gör det inte via SOS, utan nej, de gör det frivilligt. Ja, okej, okay, bra. Mm. Vad har det gett för resultat då? Ja, det har gjort att fler ungdomar blir mer, alltså, de är mer, ska man säga, tryggare i miljö i samhället. Mm. Mm. De känner sig mer trygga när det är mer föräldrar ute och så. Som... Tror du att folk som bor i områden där det är så här hemmafester och sånt med ungdomar, tror att de känner sig tryggare med när inte folk ut och härjar på gatorna och så? Jag tror. Mm. Tack. Stödjer ni vårdhem / behandlingshem som jobbar mot detta? Ja, absolut. Det är en väldigt viktig del inom politiken. Håller man borta det från samhället så... Har man borta vikare missbrukare från samhället så blir inga missbrukare i samhället såklart. Men det gör ju också att det blir mindre våld och sånt i samhället. Och det är väldigt viktigt att få bort missbrukarna. Så vårdhem är... Ja, det är mycket viktigt. Vad vill ni göra för att förbättra missbruksvården? Ja du, det är en väldigt bra fråga och bra formulerad. Men jag kan tyvärr inte svara på den, för det är inte riktigt mitt område. Okay. Så tyvärr. Men vi har en... på vår hemsida har vi alla svar på era frågor. Så det är bättre att ni går in där. För i så fall får ni prata med någon annan. Men just jag har inga svar på den här frågan. Okej. 50% roll! Ja, min mamma bjöd mig på rom när jag var i Grekland. Så jag behöver inte pröva nu. Ja, dramatiserat liksom. Alkohol, alkohol, alkohol är ena hål i tår. Hej och välkommen tillbaka. Vi har under pausen fått besök från Ryssland. Alkoholprofessorn Dmitrij Raskalov och hans tolk Emil Ode. De tänker nu besvara några frågor angående alkohol. Welcome Dmitrij to Sweden. What's your connection to alcohol with young people? Ja, Dmitrij säger att han är glad att äntligen få vara här. Och att han får möjlighet att påverka den absurda alkoholpolitik som Sverige har idag. Dmitrij älskar alkohol. Och han matar sina barn med vodka till frukost. Han ser framgång på deras egenskaper. Då de vågar bjuda på sig själva. Och får ett klart förbättrat självförtroende. Dmitrij. What do you think about Swedish alcohol policy? Dmitrij tycker att svenskarna är ett gäng fegisar som inte delar ut en flaska vodka på deras högläsning på dagis. Då får barnen bättre fantasi om vad berättelsen egentligen handlar om. Och de kan utvidga sina tankar om händelserna i berättelsen. Dmitrij tycker att man ska kunna få köpa sin vodka vart man än är.
Tackar så mycket för det, Dimitri. Vi går vidare i programmet. I nästa veckas avsnitt.